Hej, Frida Bäcke heter jag och är konditor i Svenska kocklandslaget. Idag ska vi titta på Petit Nice. Vi har med oss massa olika färger här idag som Petit Nice finns i. Petit Nice består till huvudsakligen utav socker, glukos, vatten och potatisstärkelse. Jag tänkte då att vi skulle börja med att slå in en tårta. Och det är förberett. Så här är då en vanlig mousstårta smaksatt med hallon och choklad. Så vi kommer att slå in. Vi kommer att använda oss av den vita Petit Nicen. Sådär, och nu kan man känna att den är färdigarbetad. Den är alldeles mjuk och elastisk i konsistensen. Så nu kommer jag börja kavla den här. Och när man kavlar ut Petit Nice så gör man det med florsocker. Så sikta på lite florsocker här. Sen använder jag mig av en sån här rolling pin. Men det går jättebra med kavel också. Men den här gör att man får lite bättre lenhet. Trycker jag här och rullar. Petit Nice är ett utmärkt alternativ till marsipanen. Och fungerar på ungefär samma sätt. Bara det att den är mandelfri och även glutenfri. I och med att vi nu väljer att kavla med florsocker istället. Om man jämför konsistensen mot pastillage och Petit Nice och marsipan så är Petit Nice mer elastisk. Det går mer att jobba med den än vad det går att göra med marsipan. Som ni ser nu så väljer jag inte att rulla pinnen utan att bara dra den på slutet. Det är just för att se till så att det inte blir någon linje. Sådär, så jag brukar kavla Petit Nicen till ungefär 2-2,5 mm tjocklek innan jag lägger på den på tårtan. Då använder jag pinnen bara och rullar upp den på. Sådär. Och så lägger jag den bara över tårtan här. Sådär. Kan vi flytta fram den lite här. Så. Så gäller det bara här då att inte få några veck. Det gör jag genom att försiktigt trycka ner kanterna. Sen väljer jag att skära runt kanterna med en palett. Man gäller då inte skära upp på tårtan utan att man verkligen håller sig längs med kanten. Den överblivna Petit Nicen går jättebra att använda igen. Jag bara knådar ihop den och så lägger jag tillbaka den i hinken. Man ska tänka på att den torkar ganska snabbt så man får tänka på att man verkligen lägger tillbaka den och stänger locket ordentligt. För att runda till och fixa till kanterna ordentligt så att den blir riktigt, riktigt slätt väljer jag att använda sådana här skrapkort. Jag lägger ett uppe på för att inte få några fingermärken från att jag lägger lite tryck. Och sen resten går jag längs kanten. Jag väljer även att ta lite uppe på med denna. Där får man använda ett ganska lätt tryck. Jag brukar oftast klä in tårtorna när de är frysta för att då är det mest hanterbart att jobba med. Det man kan tänka på då är bara att man låter tårtan tina uppe till kylen, att man inte ställer ner den i en tårtkartong exempelvis. Sådär, var den inslagen och klar.